Du kommer tjäna på att tänka både yttre och inre handling när du skissar dina scener, när du skissar din hela roman. Varför det då? Det ska vi prata om i det här avsnittet. Så häng med! Det finns ju alltid en poäng att sätta sig in i vad protagonisten och de andra karaktärerna känner och tänker. Och det finns ju också en poäng i att sätta sig in i vad som händer på ytan. Vad den yttre handlingen, vad de gör för någonting. Och det här kan du använda dig av när du skissar dina scener. Du kan till exempel börja med att enbart tänka yttre handling. Protagonisten gör först det, sen det, sen det och sen det. Och när du har gjort det, då kan du ta och lägga på den inre handlingen. När hon gör det här, när hon befinner sig här, vad tänker hon då? Hur löper den inre handlingen dramaturgiskt framåt? Hur känner hon här i förhållande till det hon känner här? Och vad händer här inuti henne? Det är först oftast när du lägger på den inre handlingen som du kan lägga på friktion i dina scener. För den inre handlingen, tankarna, känslorna, de vittnar ju om vad karaktären, vad protagonisten tänker inuti. Och det är den inre handlingen som kan hoppa upp eller balanseras upp och ner. Gå ner i energi och gå upp i energi. Och sen så kan du, när du skissar dina scener, du kan ju gå fram och tillbaka mellan yttre handling och inre handling. Eller så gör du så att du börjar med att skissa den inre handlingen från början. Var befinner sig perspektivpersonen när scenen börjar och var fortsätter hon sin inre resa? Och sen lägga på det som händer på ett yttre plan. Varför är det bra att tänka inre och yttre handling? Jo, för att du inte ska glömma bort något av de här spåren. Det är ju lätt att glömma bort vad som händer inuti en människa om det är väldigt mycket yttre handling, om det är slagsmål, om det är biljakter, om någon springer upp för en trappa. På samma sätt kan det vara lätt att glömma bort den yttre handlingen om det är väldigt mycket känslor i spel. Du kan faktiskt skissa hela din roman, eller så långt du har kommit i din roman, enbart genom att tänka i den inre handlingen. Och du kan göra samma sak med den yttre handlingen. Kanske har du satt den inre handlingen inom parentes någonstans och inte tänkt igenom den. Samma sak med den yttre handlingen. Men nu har jag pratat tillräckligt. Nu ska du få göra en övning. Och innan du gör övningen så kan du ju passa på att prenumerera så du inte missar kommande avsnitt. Här har jag skissat den yttre handlingen. Lägg på vad som händer inuti protagonisten i varje steg. 1. Billy går in i restaurangen och sätter sitt hörn. 2. Billy får menyn. 3. Billy beställer en pizza. 4. Servitören ber Billy att lämna restaurangen. När vi bara ser den yttre handlingen så är det ganska svårt att förstå vad som händer. Det är därför det är viktigt att lägga på den inre handlingen just i den här skissen. Då har vi pratat om yttre och inre handling. Hoppas du lärde dig någonting, och gjorde du inte det så kommer ett nytt avsnitt snart. Och så finns det ju massa gamla avsnitt här nere också förstås. Lycka till med romanen!